Detta är min vän Robban. Han håller på med ett av de största projekten som finns på den svenska Minecraft-servern 90GQ. Han har sprängt ett stort hål i marken för att kunna ha massa farmer där. Och också har projektet stått stilla ett tag nu. Så jag tänkte att jag skulle hjälpa han lite genom att hämta så mycket sand som han behöver för att göra klart detta. Frågan är bara hur mycket sand är det som jag kommer behöva hämta egentligen. Okej, så här har vi hans ställe då. Så om vi säger att runt en rad är typ 7 block. Så det vi behöver göra är att mäta upp då hur lång den här sträckan är. Jag kommer bara miniräkna till det här. Jag tror inte jag kommer behöva räkna exakt för att det kommer bli lite tint över. Så. Här ungefär. Här kanske. Så det är ungefär 220 block. Så om vi tar då 220 delat på 7. Så är det 31. Ungefär 31 staplar. Så tar vi 31,4 gånger det med 4. Så behövs det 125 kylkelådor med sand. Ja, då är vi kommer nog lite mer kylkelådor än detta. 125, alltså det är typ, vad blir det? Det bara blir typ 2,5 dubbelkistor med kylkelådor fyllda med sand. Okej. Oj, nu kör vi rakt in i glas. Aj. Så vi kan ta med oss lite mer kylkelådor. Vad har vi nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vi kör 20. Då behöver vi, hur många var det för den igen? 6 stycken va? 12. Då behöver bara 6 kistor också. Så gör vi dem till kistor. Många är nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okay, så vi tänker att vi åker någonstans. Som sagt, det finns ganska mycket öken här runt omkring. Så vi vill försöka hitta någon riktigt bra plats där vi kan... Jag vet inte om jag vill riktigt ta här för att det ligger så nära min bas och det kommer se så fruktansvärt fult i så fall. Skulle kunna ta det här i så fall. Se om vi kan hitta någon lite mer plana yta bara, som vi kan börja på. Vänta, va? Vad är det här? Vänta, vad är det här? Vem har byggt det här? Vänta, detta är ju jättenära min bas. Hur har jag inte ens märkt? Elias? Elias har tydligen byggt en pyramid i... Alltså min bas är bara där borta. Jag har aldrig sett det här innan. Okej, men då vet vi det. Då kanske vi inte borde hugga sand så nära det projektet heller. Här känns som en ganska bra plats. Här känns faktiskt som en riktigt bra plats. Vi kan ju börja här på kanten typ. Och så bara tömmer vi hela öknen på... Eller ska vi börja i mitten? Kanske mer roligare att börja i mitten och så liksom jobbas runt typ. Så här får bli vår bas där vi sätter ner våra kylkelådor. Så där är 20 lådor där nere. Och... ja. Det är bara att sätta igång antar jag. Okej, då är vi klara med första sessionen då. Jag måste repara mina 2 spadar. Jag kommer förmodligen hämta en 3:e spade. Alltså bara kolla, det här var vi gjort än så länge. Kolla på detta. Vad har vi gjort egentligen? Vi sticker tillbaka till Osiria och reparar de här spadarna. Och hämtar förmodligen en 3:e spade också. We'll be right back.
Okej, då är vi klar med vår allra första batch. Det är fullt med sand här nu. Varenda kylklåda. Så vi ska ta med de här lådorna nu. Och så ska vi stora dem i min bas någonstans. Och sen så går vi och reparerar igen. Och sen så gör vi om det igen. Ja, jag har ätit och sovit. Och såna grejer. Jag har inte spelat Minecraft i 3 dagar i sträck. Jag börjar lite känna ändå efter 3 dagar att... Detta är inte precis kanske den roligaste aktiviteten man kan göra i livet. Det finns kanske andra saker man också vill göra. Även i Minecraft. Det finns ju andra projekt man också kanske hade velat göra i Minecraft. Och jag måste nog erkänna att det här kanske var ett lite för smått stort projekt att göra på en gång. Så... jag funderar på om jag ska quitta här nu och sen bara lämna över den sanden som jag har hämtat upp till Robban nu. För jag har fortfarande inte berättat om att jag ens gör detta för Robban. Så jag funderar på att bara liksom lämna över detta till Robban nu. Och han kommer nog ändå fortfarande ha en ganska sjuk reaktion för att det är fortfarande ganska... mycket sand jag har hämtat. Sådär, då har vi en full kylklåda igen. Och sådär. Så är det dem. Jag satte ut massa kylklåda här för att jag tänkte att jag hade räknat ut att det var så här mycket jag skulle behöva samla för att det skulle räcka sen. Och eftersom att jag har gjort detta 3 dagar nu, det är ganska mycket fortfarande. Jag avbryter här. Och bara kolla på den här öknen, hur den är just nu. Jag till och med stackars villagers. De har förmodligen dött också för att det har varit så många zombies på nätterna som har varit här, så det är nog inte ens säkert att de är här längre. Men fan, så här ser öknen ut nu. Det är ganska mycket sand jag har huggt faktiskt. Så... Vi drar tillbaka. Och just det, jag kör också med det här moddet Distant vad heter det? Horizon? Horizon? Jag vet inte hur man uttalar, men ett mod som gör så att den sparar typ där man har varit. Och sen så typ man kan fortfarande se blocks på långt avstånd. Liksom, men den gör allting i mindre detaljer bara för att det inte ska lagga liksom. Det ser fult ut när man zoomar in så här, men när man inte är inzoomad så ser det ganska naturligt ut. Och jag älskar den målet faktiskt. Det är mer feeling till Minecraft känns som. Så här mycket då vi har samlat in. Uff, det är nästan... frågan inte om det är värt att sticka tillbaka och hämta 2 kylkelådor till. För då hade det varit perfekt liksom... en hel dubbelkista. Jag tror vi gör det faktiskt. Okej, så där. Så, då har vi all sand på plats här då. Är det dags att hämta upp Robban nu också? Nej, Robban är flying! Hopp, då ser det ut som att vi kommer behöva vänta lite då att göra fortsättning av den här videon då. Hallå? Hallå. Nej, men tjenare. Tjena. Allt bra. Fan, är det där? Ja, ja. Dags att springa bort det här stället. Okej, men här har du. Du får ju hjälpa till att bygga de här maskinerna. Ja. En stack dispenser får du. Okej. Nej, du får lite mer förresten. Så får du. Okej, tack. Och sen är det bara att ta så mycket dirt du kan. Ja, jag har lite dirt på mig redan så. Fast frågan är, för sig, jag har aldrig byggt flera samtidigt eftersom jag aldrig haft så mycket sand. Ja. Så att, undrar avståndet blir, för jag brukar alltid typ höfta det vad jag tycker känns... rimligt för att spränga allt. Har vi lite TNT kvar här någonstans? Ja, här har vi. I så fall om vi typ testspränger lite. Alltså, en maskin eller vad? Alltså, vi bygger upp 2 små maskiner bredvid varandra så ser vi, och så spränger vi där och ser om det är bra avstånd. Ja, just det. Det skulle du kunna göra. Det är sant. Ja, ja.
Då testar vi då. Ja, jag tror att vi kan bygga ut det bredare, tror jag. Kanske, eller? Ja, det beror på hur de landar. Skulle den landa mer vänster så... Visst, nej, jag tror det blir bra. Kolla, nu blev det lite för brött där. Ja. Det kanske är bra. För just nu ser det ut som att du kommer få slippa och hugga så här sten som kommer flyga i luften sen liksom. Ja, precis. Och det är det jag vill göra så lite som möjligt. Eller, ja, liksom. Ja, men det här ser bra ut. För att, kolla nu, hade det varit ett bredare här hade det nog kommit lite mellan er. Ja, precis. Men det här blir nog bra som jag nu kör. Ja. Blir ni skjutna som eller fan ser jag zombies eller det skeletten. Jag kan så. Ja, kom igen, jag behöver en dispenser till. Ska vi se här, har du redstone eller? Jag ska hämta min redstone då. Ja, jag tänkte ge dig annars. Jaha. Jag kan inte komma tillbaka. Hade du någon på dig? Nope, inte just nu. Då får du prick hälften. Så börjar vi med det här. Ja. Så då. Det här muren måste vi nog ta bort alltså. Ja, kanske så. Så där, ska vi se. Det blocket känns lite här uppe. Som är precis här under den maskinen känns lite risky. Ja, precis. Här brukar de fastna också. Då är det egentligen bara nästan crafta som är kvar då, va? Ta bort vattnet. Nej, just. Du försöker hela tiden ignorera det problemet. Ja. Det här kommer bli kul. Nej, det här suger. Kul. Mm. Det här är peak Minecraft gameplay. Det här är quality content på YouTube. Mm, ja, verkligen. Sitta och titta på två personer som craftar tangent. Ja. En sprängning klar. Boom! Några till. Ja. Okej. Okay. Oh fuck, alla de här lådorna är Ska jag ställa dem bara här typ? Ja, gör det. Jävla kaos alltså. Då är det, hur mycket är det som ska vara i varje nu då? En stack. En stack, ja. Är det slut nu? Jag har lite på mig. Mm. Så va? Ja. Nice. Och det blev ändå hyfsat mycket över ändå. Alltså? Alltså det är inte en hel sprängning till, men det är ändå liksom om du kollar här. Mm, titta ja. Okej. Okay. Ja. Är det dags? Ja. Jag gör igång inspelningen nu då. Är det dags att spränga 7 nu? Inspelning är igång och replay mod är igång. Och då spränger vi 7. Ja, nu testar jag. Ja. 3, 2, 1... Kör! Åh, Jesus! Jäklar! Oh, det är redan lava. Nej, ja just det. Jo. Det är så stort område. Så. Men nu får jag lite tid på mig att samla upp lite sten om jag behöver. Ja, och diamonds. Ja. Okej, okay, då trycker jag en då. Ja. Jävlar i helvete. Alltså. En till lava. Ja. Jag hade tagit bort det. Let's go. Åh, oh, jävlar! Mordförsök. Så bara... Fast att tent och regnet kom mot mig. Oh.
Ut lite nu alltså. Ja, var det ett stort projekt även om inte det blev alltså bara en liten bit av det, men Här har vi Diamondsen. Precis, ta de där som är kvar. Okay. Eller du har Fortune 3, va? Ja, i min Enderchest. Du har många så thumbnails clickbaits nu. Ja. Du kan ha massa diamonds, du kan ha TNT som sprängs, du kan... Fan. Sådär. Oh. Nice. Holy shit, alltså. Ska vi se, nu måste vi räkna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nej, det var där inte en stack. Oj då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, 10. 10 stacks och 16. Nej. Då ska kolla vad du ska få här. Ja. För du ska få från vinsten av all sprängning också. Men här är det för sanden. Nej. Tackar, tackar. Det är bara ta. Ja. Det är mattepris. Okej. <Okay. laughs> Nice, nice. Tack så mycket. Och så ska vi se här. 10. Ja, men du kan ta en hel till stack då. Okej. Okay. Tackar. Ingen fara. Det finns ju lite mer sand kvar i Nether. Och sen så var det ju, detta är ju typ en hel sprängning också. Mm. Så det borde ju räcka till några sprängningar till. Ja, precis.